Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Varmt välkomna till årets julkonsert. Det är ju en av de absoluta höjdpunkterna för oss här under året. Vi kommer att få lyssna till mycket sång och musik, men vi ska också vara med och bidra. Johnny vill att under den första och sista salmen ska vi stå upp, för då får vi bättre stöd och sjunger bättre. Vid slutet av konserten, när ni går ut, så finns det en sparbössa längst där nere, och kören vill att vi skänker det här till Musikhjälpen i år. Och ni kan ju tänka på vad en sån här konsert egentligen skulle kosta, så jag utgår ifrån att det kommer att ligga mycket hundralappar i den där bössan. Det var väl det jag skulle säga innan vi började, va? Då lyssnar vi på klockorna och sen blir det musik för hela slanten. Thank you.
den natt jag drömde en dröm så underbar. Jag stod ut i Jerusalem, i templets kor jag var. Jag hörde barnen sjunga och högt från rymden klar. En kör av änglar röster, dem gav sitt återsvar. En kör av änglar röster, dem gav sitt återsvar. Jerusalem, Jerusalem, strör oss på hans stig. Hosianna, ut i höjden, se din konung nalkas stig. Min dröm förvandlad blev, förbi var larm och fröjd. Stum var den glada sången som nyss steg upp mot höjd. I moln sig solen gömde i kylig morgonstund. Blott skuggan av ett kors jag såg på dystra kullens grund. Blott skuggan av ett kors föll ner på dystra kullens grund. Jerusalem, Jerusalem, lys till din Herres son. Hosianna, ut i höjden, frälsan där nu var synd förgång. Och nytt min dröm förvandlad blev, på nyfödd jord jag stod. Och såg den helga staden vid hav utan näbb och flod. Den slöt sig kring ett lyckligt folk, dess port stod öppen vid. Och utan hinder in och var fick gå där in i frid. Och i solig glans det var ett nytt gäng.
Gänglige krabat och upp
gäspar av princip åt barna glad, kom hjärtevarm i
Some.
Thank you.
Har ni väntat på att få höra julevangeliet så får ni vänta ett tag till. Jag tänker inte läsa något ur Bibeln idag. Gud söker dig. Och vi är motspänstiga, så Gud måste vara oändligt uppfinningsrik. Hur många samtal har jag inte haft med kanske några av er till och med som säger att nej, gå i kyrkan, det gör jag inte. Men när jag mår riktigt dåligt eller riktigt bra, då går jag ut i skogen och så sätter jag mig på en stubbe. Och tänk, då blir det andakt. Och så är det. Då släpper vi taget och så låter vi Gud komma in. Och det händer på olika ställen, och blir det tillräckligt starkt så bygger vi något litet altare på något sätt. Vi tänder lite ljus och vi pysslar om den där platsen och så återvänder vi och så vill vi hitta tillbaka till den där fantastiska känslan. Och den hittar vi inte här. För när prästen börjar prata, då sätter hjärnan igång med allt det där akademiska, ni vet. 3 år på universitetet sätter ju sina spår. Så att Gud måste vara uppfinningsrik. På första advent så hade jag den stora förmånen att vara med mina barnbarn till barnens katedral. När vi kom till förbönen, då säger prästen, nu ska vi ha en förbön som de riktigt små barnen förstår. Och där hade de tagit fram mammor med lite spädbarn så här framme i koret. Och de barna var ju nyfikna på livet, så huvudena gick ju åt alla håll så där, va. Och de tittade. Och sen tog musiken fram ett tonande instrument. Först var det en liten trumma. Och direkt, tjock, alla barna var helt koncentrerade. Sen tonade den ut och så bad prästen 2 meningar och alla huvuden gick åt alla håll igen förstås. Och sen kom det nästan något litet klockspel och så tjum, alla var där så länge tonen ljöd. Musiken är fantastisk. Den når långt bortom och inom det där som vi normalt använder förnuftet till. Så har ni inte passat er så har Gud smugit in här under konserten och ställt till det i er själ, vilket jag hoppas. Jag hoppas att Gud ska välsigna er och välsigna alla de ljus som vi tänder nu i juletid och låta dem så att säga fylla vår själ. Och Abba sjöng, thank you for the music. For bringing it to me. Varsågod. Oh.
stund för världen, då Guda människan till jorden steg ner. För att försona världens brott och synder, för oss som döde en smärta led. Och hoppets stråle går genom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk kan lida och hälsa glatt i fred och helga namn. Du hälsning åt oss gav. Och helga natt, du frälsning åt oss gav. Som krossat våra tunga bojor, vår jord är fri, himlen öppen nu är. Ut i en slav du ser en älskad broder, och se din oven ska bli dig så Saren oss friden för oss han med steg i sin stilla grav. Folk faller neder och hälsa glatt i fred och helga Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.